Jack Resvik, 59, har somnat in, sista orden om cancersjukdomen. Cornelis Resviks son, Jack Resvik har somnat in, 59 år gammal, enligt Bohuslänningen. I en intervju med Hänt i mars 2022 berättade Jack om kampen mot cancer. Vi har en slags terrorbalans, jag och cancern, sa han då. I en av Jack Resviks sista intervjuer i mars 2022 berättade han för Hänt om kampen mot sjukdomen. Artisten drabbades av cancer i tjocktarmen. Det var en stor operation så läkarna vill gärna vänta ett år. Jack Resvik om pappa Cornelis död. Jack var bara 23 år när hans pappa Cornelis Resvik gick bort i cancer. I intervjun med Hänt talade han ut om sista tiden med pappan och hur de precis hade börjat titta tillbaka till varandra då de tidigare haft en turbulent relation. Ja, det är klart. Jag var bara 23 när han pinnade vidare. Det är aldrig kul att bli av med ens far när man är så pass ung. Dessutom hade vi börjat få ordning på vår relation. Det var ganska turbulent, men vi började hitta vägar så att vi kunde mötas. Sedan blev han sjuk, liksom, säger han. Jack förstod då att det inte skulle sluta väl och Cornelis somnade in vid 50-årsåldern. Vidare berättade Jack för Hänt om sina förhoppningar om att själv en dag bli frisk. Då förstod man jävligt snabbt att det här kommer inte gå bra. Lyckligtvis har det där förändrats. Det är en jävla skillnad på cancervården nu och för 35 år sedan. Nu kan ju det mesta botas. Min onkolog säger det, att nu ska vi se till att hålla dig vid liv, snart kommer det stora genombrottet när det gäller cancermediciner.